kryptovalutor går starkt idag. Bitcoin och ethereum är upp runt 10% och bitcoin har ju rusat närmare 50% hittills i år. Och med oss för att prata mer om kryptomarknaden är Johan Javeus, chefstrateg på SEB. Välkommen hit. Tack så mycket. Det är ju en otrolig comeback ändå från höstkraschen som vi fick se där med FTX och allt som hände kring det. Vad är det som driver den här uppgången? Ja, men jag skulle säga så här att det är väl den största faktorn är nog den här allmänna mer positiva miljön för riskasset som vi har sett inte minst avspeglas i stigande börskurser så här långt i år. Och det är klart att de tillgångar som kraschade som värst under förra året är också de som uppvisar den starkaste återhämtningen nu när det vänder. Och bitcoin och kryptovalutor är väl ett väldigt bra exempel på det. Ja, för man ser då bitcoin som den ultimata riskasset som du var inne på att de liksom går ju alltid före. Vad säger den här rusningen då om sentimentet på börsen? Ja, men sentimentet är ju bättre nu och det ser vi ju på många håll och kanter och ytterst kan man väl koppla det då till att vi ser ett slut för de här räntehöjningarna. Man kan diskutera om det blir 1 eller 2 eller kanske till och med 3 höjningar till på olika håll i världen men vi börjar ändå se slutet på det här. Och den andra skulle jag säga den stora överraskningen kanske det är att vi också har sett att ekonomin, både här i Europa och i Sverige men även i USA, har hållit upp bättre än vad många befarade. Och konsumenterna har inte minskat sin efterfrågan i den utsträckning som många var oroliga för förra hösten. Och det är väl också någonting som bidrar till den här allmänna, mer optimistiska synen på tillväxten och även riskviljan då. Ja, för även om det har gått bra nu i år så är det ändå långt ifrån liksom, de högsta topparna som vi har sett förut. Och det är redan låga förtroendet för krypto blev ju ännu mer sargat efter den här FTX-kraschen. Gör det att vi liksom aldrig kommer hamna på de nivåerna igen? Nej, man ska verkligen akta sig för att säga aldrig när det handlar om krypto. Och jag skulle säga att om man tittar historiskt så är ju mönstret att vi får rejäla uppgångar som går för långt och det blir någon sorts prisbubbla i alla fall där och då. Och sen får vi en rejäl krasch och därefter så återhämtar sig kryptovalutor ofta, eller som det har varit hittills i alla fall, till nya all time high nivåer. Nu vill inte jag stå här och säga att det kommer att ske den här gången nödvändigtvis, men det är klart att det skulle absolut inte vara någonting som avviker från det historiska mönstret om det skulle ske längre fram. Nej, just det. Men om vi ser till bolagens mående just nu, finns det risk för ännu fler konkurser? Alltså, förra året hade vi ju en hel del olika skandaler för kryptomarknaden, även saker som hände innan kraschen för FTX. Och alla de här tillsammans skapade en väldigt, väldigt negativ miljö som har gjort att det blev väldigt stora hål i många kryptoföretags balansräkningar i slutet av förra året. Och det skedde också vid en tidpunkt då investerares vilja att skjuta in mer pengar i den här marknaden var enormt låg. Hela marknaden var iskall i slutet av förra året. Det här börjar ju ändras lite nu, så utan att ha något bra exempel så föreställer jag mig att det är lite lättare för de här företagen att locka till sig nytt kapital för att fylla de hål som har uppstått. Och dessutom så har det ju gått en viss tid nu sedan FTX-kraschen och all tumult kring det här börjar lägga sig lite och det är klart att det här är ju ett lugn som jag tror marknaden gillar och det gör att man kanske då ändå börjar komma i ett läge där man kan lägga den här kraschen bakom sig. Men det är viktigt att säga att det är absolut inte säkert utan vi kan få fler konkurser i spåren av de problem som FTX skapade. Mm. Men hur ser intresset ut globalt och fortsätter intresset att växa som valuta? Ja, man kan säga så här att det har varit en process under många år, ända sedan krypto startade egentligen, att den här tillgången från början då var helt oaccepterad som en tillgångsklass men gradvis då har blivit mer och mer accepterad. Och den resan har väl egentligen fortsatt under de senaste åren och även under förra året. Sen har marknaden haft problem som har gjort att det här förtroendet fått sig en törn då framförallt under förra året. Men egentligen så tror jag att den här resan som har pågått under lång tid mot att kryptovalutor och kryptotillgångar blir mer accepterade som en tillgångsklass som alla andra, den kommer fortsätta. Ja, här hemma i Sverige så har jag Avanzas VD Rickard Josefsson. Han var ju med i Bitcoin-podden och de har ju också öppnat upp för att man ska kunna köpa krypto hos dem. Börjar det bli mer accepterat även i den gamla finansvärlden? Jag skulle säga att den traditionella delen av finansindustrin fortfarande väntar på för att kunna
överhuvudtaget börja titta på det här mer konkret, det är att vi får ett tydligt regelverk som reglerar vad man får göra, vilka kontroller man måste göra och helt enkelt spelreglerna för att kunna vara aktiv på den här marknaden. Och där är vi inte än, men det är på gång. Både i USA, där man mycket beroende på de problem som skapades med FTX då, nu har börjat rulla ut eller är i begrepp att rulla ut lite mer tuffa regelverk kring den här industrin. Och i Europa så har vi då det här MiCA-regelverket som ska sjösättas här under det närmaste året. Och det är naturligtvis någonting som kommer att göra att spelreglerna blir tydligare, och det öppnar också upp för att traditionella företag och kanske också banker kommer att kunna erbjuda tillgångar i det här inom krypto vad det lider. Men vi är inte där än. Nej, vad är SEBs inställning till det? Alltså SEB tror jag har ungefär samma inställning som de andra bankerna, och jag vill vara tydlig med att jag är inte en talesperson för SEBs planer inom kryptoområdet på affärssidan. Men min bild är ändå att vi är restriktiva till det här fenomenet idag och kommer så förbli inom överskådlig framtid i alla fall.